Men hallå! Välkomna till naturen här i Sverige. I denna video ska vi snacka om lite de bästa sakerna med att vara hemma. Och de sämsta sakerna med att vara hemma. Och ja, jag är uppe på Delsjön här i Göteborg. Och koka med lite vatten och te. Skulle käkat här också med lite vildmarksmat. Kolla om vi har det här. Åh, nu kommer solen fram. Skulle tagit en sån här. Men jag glömde bestick. Så vi kör bara te idag. Så får vi köra en annan sån här video. Det är väldigt gött väder. Det är slutet av oktober nu. Kanske 27 oktober. Nej, det är bara 21, 22 oktober är det. Jag har varit hemma, nu har jag varit hemma i nästan 1,5 månad. Ja, lite mer. Så jag tänkte säga, ja. Ska vi börja med de sämsta sakerna med hemma så avslutar vi på topp med de bästa. De sämsta sakerna. Ja, det är att det händer ju inte lika mycket. Händer ju alltså, ja, vardagslivet är ju lite annorlunda när man är hemma. Skulle jag säga. Det är ju inte lika äventyrligt om man säger så. Det här är ju lite äventyrligt. Gå ut och gå i naturen. Det är väl en av sakerna som är väldigt gött där. Vara hemma. Naturen. Det är ju en sak som är väldigt skönt. Frisk luft. Det är också en väldigt bra sak. Men tillbaka till de dåliga sakerna med att vara hemma. Det är väl söka jobb. Det är inte så jävla roligt. Det skulle man önska att man slapp. Skicka in CV och gå på arbetsintervju och sånt där. Det är ju inte så kul. Nej, då är jag ju ute och resa lite mer gåare. Sen är det väl, den största är väl att, det låter konstigt, men ensamheten. Jag skulle säga jag är mer ensam hemma. I och med att man nu har man inget jobb så sätt. Och man träffar lite kompisar här och där lite då och då, men det är ju väldigt mycket ensam. Det är väl största, ja, det är väl typ det negativaste att vara hemma. Och ska jag säga, ensamheten. Ensamheten och att det inte är så mycket, det är inte så mycket aktivitet. Eller då, alltså social aktivitet är det inte. Så vet du, typ de två sakerna, kan inte komma på en tredje. Jag skulle kunna säga pengar, men det är ju inte riktigt det heller. Det är ju inget. Nej, jag kommer inte på. Men det är de två. Ensamhet. Inte lika spännande. Ensamhet och spänning. Man får inte lika mycket kickar i Sverige. Och sen vädret. Vädret såklart, men nu är det helt klart. Nu var det helt klart där, ja. Lite varmt. Så. Kör vi lite grönt te här. Gick bra det här. Brände mig inte så farligt. Det är bra. Ja, vädret. Det skulle jag vilja säga. Men det har varit en väldigt god höst då. Det där. När jag gick upp hit till Delsjön så såg jag en som badade. Det var lite kyligt. Men det, man kan ju fortfarande gå i sån här liksom. Ja, det är ganska gött. Så vädret är det väl. Men ofta så reser ju inte jag för vädrets skull heller. Men jag skulle säga. Som sagt, ensamheten och spänning är de två största. Men vad är det bästa med att vara hemma? Ja, det bästa med att vara hemma, tror eller ej, det är att komma igång och
få lite rutiner, träna, laga sin egen mat. Men framförallt träning, gå på yoga, få lite rutiner, dricka te. Det gör man när man reser också. Inte behöva dela vandra hem. Eller slippa bo i sovsal. Det är jag ganska trött på. Så nästa gång jag reser tror jag kommer att försöka på något sätt bo i guesthouse kanske mer. Man vill ju fortfarande ha vandrahemsfeelingen, men man vill ju ha ett eget rum. För annars blir det ju, när man reser själv blir det väldigt ensamt att bara bo på hotell. Och det är ju ganska tråkigt. Kommer då? Ingen kommer. Men det är väl träning, rutiner, gå på yoga har jag börjat med väldigt mycket. Får ju få igång kroppen lite. Den var ju ganska slutkörd skulle jag säga. Mycket skitmat, mycket alkohol, inte mycket alkohol men en öl, det är nästan lite för mycket öl kanske här och där. Men inte till överdrift skulle jag säga. Men det är väl det. Jag har faktiskt haft en vit månad. Det är ju bra. Låter så. Men jag har väl aldrig varit en stor drickare så sätt. Men en öl är jävligt gäst att ta i band. Men ja. Och så är ju såklart att träffa vänner så. Min syster och min systerdotter. Och det är mysigt så. Ja. Ja. Annars är kolla på film. Det är väl gött. Laga mat. Jag vet inte riktigt. Det är väl typ de sociala sakerna. Man känner sig ändå som hemma. Man är inte ute och... När man reser kan det vara så att man aldrig riktigt känner sig som hemma. Men samtidigt så känner jag mig inte riktigt som hemma i Sverige heller. Jag känner mig nästan aldrig hemma någonstans. Men jag känner mig mest hemma i Sverige. Men ändå inte. För ja, jag gillar inte det här att gå med normen riktigt. Men i alla fall. Ja, vad ska vi säga mer? Bästa sakerna att hända. Ja, det är natur, alltså naturen är svensk natur. Svensk allemansrätt, man kan gå på precis vad man vill. Det är ju riktigt gött. Nu kommer solen fram också. Det är väl, det skulle jag säga. Naturen är ju helt klart det bästa med att vara hemma. Naturen, familjen, träning, rutiner för att få igång kroppen lite. Ja, nästa gång jag reser ska jag nog försöka resa lite långsammare kanske. Att man kan fortfarande ha rutiner. Alltså träningsrutiner. Det är ju ganska viktigt att hålla igång kroppen. Man blir ju väldigt trött och slö annars. Öl blir man väldigt trött och slö. I alla fall när man blivit äldre. När man var yngre kände man att det var mer energi. Ja, hur ska vi säga mer? Men det är väl typ lite det som jag tycker... Hur det var även hemma. Det är både gött och både tråkigt. Det är ju, men det är väl som allt i livet. Man är på topp ett tag. Sen är man på botten. Så kommer man upp. Sen är man på botten. Just nu är jag väl någonstans där emellan. Jag är väl i limbo nu. Jag vet inte vad jag ska göra härnäst. Vad ska jag göra? Jag behöver jobba. Såklart göra. Men jag vet inte riktigt. Vad är nästa? Jag är en sån där som gillar att ha något att se fram emot eller något att sträva för. Och jag har gjort det väldigt mycket. Jag har strävat för väldigt mycket saker i livet. Och har också kommit en del saker faktiskt. Men vad är nästa sak att åstadkomma? Det är en bra fråga. Det är livets stora gåta. Kanske träffa en partner. Ja, mer kärlek i livet kanske man behöver. Och sånt. Ja. Djupa frågor.
Ja, men vi ses i kommentatorspåret. Och vill ni se mer spännande video så finns en video här uppe. Eller ja, här kanske till och med. Här. Så ses vi nästa gång. Det blir mer sådana här videos här, tror jag. Det ser ett tag framöver. Men skål! Skål för hösten och Sverige!